Här står jag med Emil Djuse som har precis avslutat dagens träning inför kvällens match mot Västerås. Emil Djuse kanske inte är känt namn bland alla andra för att han är ny till laget och spelade division 1 i våras. Så jag tänkte kolla, hur känns själva skillnaden mellan division 1 och hockeyallsvenskan? Nej, men det är väl just farten och att att det går fortare och man måste ta snabbare beslut hela tiden och det smäller mer. Man får vara beredd på att man kan bli tacklad hela tiden och det är väl just det som är den största skillnaden tycker jag. Tidigare säsonger så har du gjort en del poäng som back. Utöver att du verkar trivas i poängprotokollet, vad tycker du är din främsta kvalitet som back? Nej, men det offensiva spelet tycker jag. Och sen skridskoåkning och spelförståelse tycker jag är mina starka sidor kanske. Vi hoppar in i dagens heta ämne, kvällens match mot Västerås. Tänkte kolla med dig, hur ser en normal matchdag ut för dig? Nej, men det är just kliver upp, äter frukost, åker hit och tränar. Drar iväg och käka bra lunch med grabbarna och sen åker hem och vila en stund och sen är tillbaka till samling och så är full fokus på matchen. Hur är känslan inför kvällens match mot Västerås? Jag tycker det känns bra. Vi spelar betydligt bättre senast än vad vi gjorde två inledande matcherna. Och fortsätter vi som vi gör där i tisdag så tycker jag att vi ska ha bra chans att vinna då. Vad tycker du blir viktigaste grejen inför kvällens match? Men det är att spela enkelt i egen zon och spela snabbt och rejält. Och så får vi ner pucken djupt i anfallszon så jobbar vi därifrån hela tiden. Sista frågan och kanske den viktigaste frågan. Vem tror du gör första SSK-målet ikväll? Fredrik Andersson tror jag. Då kör vi på det. Tack Emil.